Hej alla bokklubbsmedlemmar, jag heter Pascal Engman. Och jag heter Johannes Selåker. Den här boken har vi skrivit. Den heter Skammens väg och är en fristående fortsättning på Till minne av en mördare. Som handlar om? Nyårsafton 1995 hittas en man död inne på en lägenhetsbordell. Polisens enda spår är en prostituerad kvinna som syns fly från platsen. Hon leder till Skammens väg, ett stycke motorväg i Tjeckien där tusentals unga kvinnor finns till salu. Hoppas att ni ska ha tyckt om boken.